Santa's got a list and he's checking it twice. All kids are naughty, none are very nice. Happiness and love are cheap at any price. On the holidays, the flames will melt your ice. God jul allihopa, idag är det 13 december, även kallad vadå? Lucia, helt rätt. Och Lucia är ju ett gammalt italienskt ord, men jag tänkte ändå för säkerhets skull kolla i svenskt fiskelexikon från 1955 för att se om jag kan hitta någonting som liknar Lucia. Och efter ett anonymt tips utav Håkan Fransson, så på sidan 356 här så hittar jag faktiskt någonting som liknar det, och det är Lucioperca. Det är alltså gös på latin. Och Lucia och Lucioperca har ju ingenting gemensamt. Och det får mig osökt att tänka på gädda. Och pike fight. Vet ni vad pike fight är? Jag såg det igår och jag blev bara helt överlycklig. Freewater Pictures har filmatiserat en tävling som de kommer sända under 6 stycken gånger på YouTube. Och ni måste bara se det här. Det ser hur fräckt ut som helst. Och på tal om fräcka klipp så kommer ni få se ett grymt klipp idag som innefattar mat. Ni kommer få se det fräckaste julpusslet ni någonsin har sett. Och ni kommer få vara med om ett julrim i form av en tävling. Nu kör vi igång. Dagens klipp är helt galet kul. Det är Mike Iaconelli och YouTube-kanalen One Rod One Reel Fishing som har en challenge. De ska fånga fisk på bacon. Tror ni att de lyckas? Det är klart att de lyckas. Men hur bra går det? Det kommer ni få se lite av här. Vill ni se hela filmen så går ni till tacklesnack.se. Men kolla på det här nu. Folks at home. Out here with professional bass fisherman Mike Iaconelli. Ike, what are we doing today? We are doing the bacon bass fishing challenge. It's going to be an awesome day. We're going to try to figure them out on bacon. Sounds delicious, man. Let's do it. Let's do it. Ike, what do we got here? We've got, you know, when things are tough, we got a front coming through, clear water, go to a drop shot. Bacon on a drop shot. Key. Bacon shot. Bacon shot. Let's get that hog, man. Dude. Oh, I got him. Got him! Fish on! Oh, it's a sunfish on! It's a sunfish! On the bacon! First fish! On the bacon shot! Not the species we're looking for. That's alright, that's a good fish. That's a good looking sunfish though. Jack Frost chilling, the cock is out, and that's what Christmas is all about. Då har vi kommit fram till dagens julpyssel. Igårdagens julpyssel, som var det första julpysslet någonsin, så gjorde vi den här otroligt snygga snögloben. Och jag skulle vara jätteförvånad om inte tusentals utav er 200 tittare där ute faktiskt har gjort en sån här hemma idag. Idag så ska vi faktiskt göra något riktigt, riktigt smart. Vi ska göra ett klapparlarm. Jag vet inte hur många utav er där ute som är karpfiskare, men det finns säkert några feeders där ute. Till ett klapparlarm behöver vi ha ett litet stativ. Ett sådant här. Det här är egentligen till blixt. Och jag har lånat det här på jobbet idag. Vi behöver ha en liten sån här. Som vi skruvar fast här uppe. Kolla. Det här är ju tokigt bra. Vet ni vad vi behöver nu då? Nej, det ska jag berätta. Vi behöver ha en rulle. Och till detta har jag tagit en gammal ABU Stealth. Som jag hade liggande i en låda. Och på den sitter 0,35 Spiderwire, tror jag det är faktiskt. Om jag inte minns helt fel. Jag tror inte det behövs 0,35. Jag tror ni klarar det med 0,18 kanske egentligen. Det är ju bara barn. Och det är någon speciell bromsstyrka tror jag inte behövs heller faktiskt. I och med att det inte ska vara någon broms överhuvudtaget. Så tar vi faktiskt, och så ska vi limma på, jag vill inte limma på den här gången. Vi ska tejpa på den. Och här har jag vanlig sån här hushållstejp. Då ska vi tejpa på den så att den drar linan över här. Ser ni? Så.
Där. Så jag tar och tejpar fast den här. På ett. Oj. Det här var inte så lätt som man kan tro faktiskt. Det kändes bättre i huvudet än vad det gör på riktigt. Nej, jag löser det här. Hur svårt kan det vara? Så, ni tar alltså tejp och sätter runt så här. En. Jag hade nog tagit två bitar. Vi rekommenderar två bitar faktiskt till ert klappalarm. Så här. Andra biten här nere. Så att den verkligen sitter fast ordentligt. Ser ni hur det ser ut? Här har vi alltså rullen som släpper upp lina till den här. Och när linan här åker igenom här, när den glider igenom här, så snurrar det en grej här. Jag ska sätta på den också så får ni höra. När någon drar här då så kommer det bara låta i mottagaren. Ska vi testa det? Det gör vi. Vad jag ska göra nu är att jag ska gömma klappalarmet bakom granen här. Och så ska jag binda fast linan i en julklapp. Och så ska vi vänta på att Emil kommer och ska tjuvkika. Då kan vi ta honom på bar gärning. Så, då har jag fått dit klappalarmet. Då ska jag ta och knyta fast linan här i julklappen. Och jag använder mig utav en grinneknut. Det är en knut som är bra till det mesta tycker jag. Så där vet du, det här kommer bli skitbra. En grinne. Vet ni vad jag grinner? Jag har inte tid att berätta nu. Skit i det, lär er någon annan. Googla eller något. Här sitter den fast nu i julklappen. Och då gör jag så här. Att jag spänner upp linan nu. Och sätter på nappalarmet. Så väntar vi bara in Emil och hans buseri. Så, nu ska jag bara sätta på den här. Jag vet inte vad det heter. Det heter typ Unit eller någonting. Och så hör jag. Och rycker i presenten. Hallå där! Ja, men kan du inte verka som att vi inte har rövat in det här i alla fall? Hallå där! Ge tusan i presenterna! Hoppsan! Ja, men det där var inte heller trovärdigt. Hallå där! Ge tusan i presenterna för bövlade unge! Hoppsan! Oj. Glapp i min ljusstake. Vad säger ni om det? Klappalarmet. Årets julpyssel. Hur bra som helst. Jack Frost chilling, the cock is out, and that's what Christmas is all about. 13 december och Lucia. Det är dags för dagens julrim. Men idag är det inte vilket julrim som helst, utan det är även en tävling. Och hur tänker jag då, tänker ni att jag tänker? Jo, ni kan vinna en 3 månaders prenumeration på Fiskefeber genom att filma er själva när ni säger svaret på julrimmet och lägg det här nere i kommentarsfältet. Är ni redo? Då kör vi. Jag hann inte köpa en julklapp för jag satt i ett möte. Men var inte ledsen. Här får du ett. Kan du det? Filma när du säger det och lägg det ner i kommentarsfältet. Så är du med och tävlar om en 3 månaders prenumeration av Fiskefeber.
Wow. Det känns faktiskt tråkigt att säga det, men det här var allting vi hade att bjuda på idag. Hoppas ni har haft en jättetrevlig Lucia, så syns vi imorgon igen den 14 december. Ha det gött allihopa och god jul på er.